tillbaka i Frölunda och imorgon börjar slutspelet. Hur känns det? Det känns jättebra. Jättekul att vara tillbaka här. Och sen, slutspelet börjar nu bara ännu bättre. Så det ska bli väldigt, väldigt roligt. Laddad på stor publik? Ja, väldigt laddad. Alltid bra stämning här, så det ska bli väldigt kul att få spela framför dem. Berätta, vad har du med dig från Björklöven hit? Men jag vill ta med mig självförtroende. Fått spela en del och utvecklat skottet och skridskåkningen också, tycker jag. Men framförallt självförtroende, våga hålla i pucken. På vilket sätt har du varit bra där uppe? Hur har du kunnat utveckla de här grejerna? Men jag har fått spela mycket och fått spela med bra spelare som har hjälpt mig väldigt mycket. Och sen har jag fått göra min grej också. Fått spela mitt spel, och det är väl det som har gjort att jag utvecklas mest. Du har varit här nu, spelade mot Brynäs sist. Hur var det då på sig Frölunda tröjan igen? Det är klart det är en skön känsla att få komma hem igen efter att vara borta. Haft jättebra Umeå, men det är alltid skönt att komma hem såklart. Kul att representera Frölunda igen. Sist, förväntningarna på första kvartsfinalen mot Malmö imorgon? Det blir en hård och tuff match, men det ska bli väldigt kul att spela. Och det blir hårt och tajt där ute, men vi ska se till att hämna det. Det kör vi. Ja, det gör vi.